Tja alla bloggläsare. Jag tror typ det är nu. Jag vet inte vad jag gör. Jag ligger inne. Ja, jag har en rolig dag. Jag har städat massor och så. Och sen så har jag varit i stallet. Och det var hoppning. Och jag är bara källor. Man brukar vara sån här att han typ skenar över himlen. Så var det inte idag. Men det var ovanligt lugnt faktiskt. Jag vet inte om det var bara för att jag var så lugn. Jag kände mig trygg och pratade lugnt med honom hela tiden och drömde om så. Kan ju varit det. Och så. Men jag vet det är dåligt ljus. Men bra är väl det. För jag har inget smink på mig. Så det kom, nej, när jag säger nu, det kommer ett mindre videoinlägg.